Diskussionen om vad politiker får tycka och inte tycka om domar har återigen blossat upp. Och bakgrunden är den kritiserade så kallade snippadomen. Strax debatt här i studion, men först till Lidköping där både politiker och invånare demonstrerade idag. Jag tycker det är helt dumt. Alltså, det är helt patetiskt. Protesterna har haglat sedan den så kallade snippadomen föll, både digitalt och på gator och torg. Senast idag så tågade ungdomar genom Lidköping i protest mot domen. Bakgrunden är att en 50-årig man som dömdes för våldtäkt på en 10-årig flicka i Halmstads tingsrätt friades i hovrätten, trots att det var styrkt att mannen hade tagit på och i flickans snippa. Flickan hade inte förklarat vad som menades med snippan, skrev domstolen bland annat. Nej, men alltså det är jättedumt att det är då bevisat att han var där nere. Varför blir han inte dömd liksom? Det är ju domstolarna som dömer. Är det ett problem att du som politiker är med och protesterar? Inte ett dugg. För här är ju alltså barn som blir svikna på det sätt som det här barnet har blivit, att bli utsatt för ett övergrepp, så blir det faktiskt ett dubbelt svek när inte rättssystemet fungerar. Men alla håller inte med om att det är oproblematiskt att en politiker har åsikter om rättsskipningen. Frågan om domstolarnas grundlagsskyddade självständighet blev högaktuell när de två socialdemokratiska nämndemännen som dömt i snippamålet avgick efter att de hade blivit kallade till samtal av Socialdemokraterna i Göteborg. Har politikerna hållit armlängds avstånd till den dömande makten? Jag har försökt i intervjuer att ge uttryck för att jag har både respekt för beslutet som de har fattat, försökt att ge uttryck för att jag är stöd till våra medlemmar i partidistriktet i Göteborg. Och har det uppfattats som att jag lägger mig i själva domslutet, så beklagar jag det. Det är inte första gången som balansen mellan den lagstiftande och den dömande makten hamnar i fokus. Det hände också efter att justitieutskottets ordförande Richard Jomshof kritiserat friande domar i mål om våldsamt upplopp efter påskkravallerna. Ja, frågan är vad politiker har för utrymme att uttrycka åsikter om domstolarnas dömande. Det blev lite fel i namnskyltarna där ska jag säga till att börja med. Det var Tommy Larsson vi såg först från Lidköping, kristdemokrat. Och den andra politikern som var intervjuad, det var socialdemokraten Mattias Jonsson. Välkommen, Richard Jonsson. Tack så mycket. Från Sverigedemokraterna. Ja, du är ordförande i riksdagens justitieutskott. Och välkommen också säger vi till Thomas Bodström, advokat och tidigare justitieminister från Socialdemokraterna. Richard Jomshof, vad tycker du om hovrättens beslut? Ja, den här uppmärksammade domen är anmärkningsvärd. Gärningsmannen blev dömd i tingsrätten. Man kan ju bevisa att han har förgripit sig sexuellt på den här unga flickan. Och han sen då blir friad på grund av en teknikalitet. Alltså, att man sitter och diskuterar vad ordet snippa betyder, det blir ju absurt. Så det är klart att domen är problematisk. Thomas Bodström, du tycker ju också att hovrätten gjorde en felbedömning, vet jag. Men samtidigt är du mycket kritisk till hur ditt partidistrikt i Göteborg hanterat de här nämndemännen. Vad är det som har gått snett här, tycker du? Jag ska bara säga att jag tycker också att hovrätten skulle dömt. Och det skulle de gjort om åklagarna också hade haft ett andrahandsyrkande. Men det är inte på det sättet som det beskrivs, att det skulle vara så felaktigt formellt fel. Utan det är bedömningssak. Och, så jag har respekt för hovrättens dom, även om jag tycker att det borde vara ett fällande. Men betydligt allvarligare är att politiker lägger sig i domar på olika sätt. Går ut och kritiserar eller initierar möten till de som har varit med och dömt. Och det senare är det mest allvarliga faktiskt. Därför att nämndemän är som juristdomare helt självständiga domare och är med och dömer. Och då kan man inte kalla på möten bara för att det har blivit proteststormar. Och så småningom får de här att avgå. Därför att då har man verkligen överträtt det mest kanske grundläggande demokrati, att man skiljer på politiker och de som dömer. Och om man gör så här, då kan vi inte gärna kritisera Ungern och Polen och Turkiet. För det är precis det som de gör och som vi riktar så stark kritik mot. Utan då är vi likadana själva. Och det tycker inte jag vi ska vara. Richard Jomshof, du är en av de som tycker att politiker mycket väl kan ha åsikter om domar. Men i fallet med nämndemännen, då håller du med Thomas Bodström? Ja, det gör jag. Hur är det med sig?
Ja, men nämndemännen är satta där för att döma. De ska ju inte följa någon sorts partibok. Så det är klart att om ett parti går in och kritiserar eller sparkar eller vad man nu må göra för att få dem att sluta, det är klart att det är ett allvarligt ingrepp. Jag menar, det tycker jag är en sak. Men att ha en åsikt om en dom, det tycker jag är en självklarhet. Och det kommer, har jag haft många gånger och det kommer jag också fortsätta ha. Mm, du har ju haft starka åsikter där. Så här skrev du på Twitter i samband med påskkravallerna. Mm. De friande domarna är ett jävla skämt, minst sagt. Och det är mitt förbannade ansvar att reagera på detta. Mm. Jag tänker inte låta mig tystas. Mm. Thomas Bodström, vad tycker du om det här? Jag tycker att det är väldigt olämpligt och det är i alla fall en indirekt brott mot regeringsformen. Och det ska ju förstås en ordförande i justitieutskottet vara väldigt noga med. Därför att om en ordförande i justitieutskottet inte har respekt för lagarna, hur kan man då kräva att andra ska ha det? Och problemet med att kritisera, som Richard Jomshof gör här, en tingsrättsdom, det är att om den här nu överklagas så är det alldeles klart för hovrätten hur en ordförande i riksdagsutskott eller justitieutskottet tycker att hovrätten ska döma. De har ju gett en anvisning för hur hovrätten ska döma och då respekterar man inte den grundläggande skillnaden att en domstol ska vara helt oberoende av politikers åsikter. Du vill. Mm, Richard Jomshof. Ja, men det är väl klart att man inte från riksdagens sida till exempel kan gå in och tala om hur en enskild en tingsrätt ska ställa sig eller hur de ska döma ett enskilt fall. Självklart inte. Men på samma sätt som att en ledarskribent eller en, vad vet jag, en kulturpersonlighet kan ha en åsikt om en dom, så kan ju också jag som ledamot i Sveriges riksdag ha det. Riksdagen är vårt högsta beslutande organ. Det är klart att vi ska ha en total yttrandefrihet. Det är klart att vi måste kunna diskutera och få debattera precis allting. Och för mig är det en självklarhet och jag hävdar att det är grundlagsskyddat. Och vill man däremot inskränka vår yttrandefrihet, begränsa vår yttrandefrihet, om man vill sätta munkavle på oss, ja, men då får man i så fall verka för en sån lagändring i så fall att man bakbinder oss och talar om att vi bara får yttra oss i vissa fall och inte i andra. Men jag hävdar att det är min absoluta rätt att uttala, men jag kan inte gå in och tala om man ska döma i en tingsrätt till exempel, för det är något helt annat. Man måste skilja på det. Ja, nu är ju inte demokrati kanske Sverigedemokraternas paradgren direkt. Och det är därför jag tycker att det är väldigt anmärkningsvärt att en riksdagsledamot som dessutom är justitieutskottet och ordförande uttrycker sig och jämför med ledarskribenter. Därför att ledarskribenter och journalister omfattas inte av det som står i regeringsformen, utan där står det just att myndigheter och riksdagen, exakt alltså det som Richard Jomshof ska företräda, inte ska lägga sig i domar och beslut från domstolar. Och om man uttrycker sin vilja så är det klart att det kan påverka de domare som då ska döma i nästa instans eller domare som ska döma i liknande mål. Och det är det som är så illa just också med det här med nämndemännen. Därför det finns ju andra som när de ska döma ska tänka då på konsekvenserna. Ska jag bli utskälld av en hög politiker här? Och det är det som är så olämpligt. Man måste helt enkelt ha en mycket, mycket större respekt för domstolarna om man vill att man ska uppfylla de kraven som man har på en demokrati. Jag tycker snarare det handlar om att ha en respekt för vår demokrati, ha en respekt för vår åsiktsfrihet och vår yttrandefrihet. Den är total och man måste kunna få diskutera, man måste kunna föra fram åsikter. Om vi har domstolar som är så tunnhudade så de inte klarar av att man faktiskt för en demokratisk diskussion och debatt, då har vi ett allvarligt problem. Och sen finns det också en dubbelmoral här som är ganska anmärkningsvärd. Nu går IFC Bodström ut och kritiserar Socialdemokraterna för hur man agerat med de här två nämndemännen. Men det finns ju en lång rad exempel på både socialdemokratiska riksdagsledamöter men också ministrar som har gått ut och kritiserat domar. Och jag har inget större problem med det. Men den här dubbelmoralen har ett problem med att så fort Sverigedemokraterna gör någonting, då går man ut och kritiserar det. Just i det här enskilda fallet så kritiserar jag inte Bodström, för jag tycker att han är väldigt tydlig gentemot hur man har agerat mot de här två nämndemännen. Men jag hävdar ändå att det är en del av yttrandefriheten att som riksdagsledamot få ha rätt att få diskutera och debattera fritt, och det ska inte finnas någon munkavle på oss överhuvudtaget. Kort replik, Thomas Bodström.
Ja, yttrandefriheten har begränsningar redan med förtal, men också hur vår grundlag ser ut, just att man inte ska lägga sig. Så yttrandefriheten har flera begränsningar. Det finns ingen total yttrandefrihet, och det borde Richard Jomshof känna till. I annat fall tycker jag att han ska läsa på ordentligt om man nu har det här viktiga uppdraget, och som faktiskt är min efterträdare i riksdagen. Thomas Boström, stort tack för att du kom till Aktuellt, och tack också Richard Jomshof. Tack.